Hej allihop! Nu ska vi äntligen göra premiärturen med övernattning i husbilen. Det är efterlängtat. Och vi tänker dra bort till Växjö och en av nätterna så ska vi besöka Everedals camping, stå på camping. Det brukar vi ju aldrig göra så det blir jättespännande för oss. Följ med oss! Då är vi på väg. Första resan. Ja, det går västerut. Och resan går västerut. Vi ser vart vi tar oss idag då. Efter resan till Växjö så tycker jag det är hög tid för kvällsmat. Det kurrar allt lite i magen. Så vi tittar in i Kattis kök tycker jag. Vad är det som pågår här? Det ser ut som att det är lax på tallriken, det är aldrig fel. Lite fina potatisar. Passar bra, eller hur? Ja, det blir nog fint det här. Då ska vi se vad vi ska ha mer. Sallad brukar ju vara poppis. Ja, eller hur? Här har vi isbergssallad. Och tomater. Ja, men det blir nog bra det här. Titta så fint, vilka läckra tallrikar. Härifrån så har vi då, vad är det, 300 meter ner till ruinen. Trollebergs. Nu har vi ätit. Ja, nu har vi ätit lax. Ätit och är nöjda. Och jag vet inte om det är första gången. Vi får se om jag känner igen mig. Kan vara så. Ja. Solen försvann faktiskt, det blev kallare. Ja. Tur att man har kläder med sig. Det är jättefint här nere i bokskogen ju. Fantastiskt. Tjusigt. Ja. Står en annan husbil där nere. Ja, kanske är någon vi känner. Ja, det kan det vara. Känner vi någon som har husbil? Ja, flera stycken faktiskt. Man ser dem aldrig ute när man är ute. Här nere ligger det ju en restaurang och ett café också. Måste vi spana på lite. Det kan vi göra. För förra gången jag var här då var det stängt. Ja. Jag hade liksom verkligen sett fram emot att få äta där. Ja. Eller kanske åtminstone köpa en glass. Ja. Tji fick jag. Ja. Hade du mat med det där? Oh ja. Ja. Jag klarade mig jättebra hela helgen. Det är ju en knaus. Och det är ju en knaus. Så fin. Ja, faktiskt jättegullig. Jaha. Nästan lika söt som vår ju. Nej. Men det är ju sådär rundat tak bak och allting. Ja. Ja. Det är mycket som är likt. Ja. Toalett finns. Ja. Kildita. Är det i det huset där då eller? Ja, det är det. Ja. Är det spolbar toa eller är det utedass? Det är utedass tror jag. Ja. Jag vet inte, jag har inte provat det. Nej. Nu ser vi ruinen här ju. Jag ska spela Pokémon.
Ja, det är klart. Jag ska ta ett gym här ute. Ja. Vad ska du göra? Jag tänkte jag skulle logga den virtuella där ute ju. Så är det ju faktiskt. Då ska jag ju... Så. Här har vi kaféet. Jättefint med grästak och allting. Men även idag stängt. Och vid den här bryggan så lägger det till en ångbåt som heter Tor som går. Man kan åka turer på sjön här. Förra årets turlista. Undrar vad Kattis tog vägen. Den försvann. Jag skulle nog logga en cash. Undrar om det finns någon badplats här. Ja. Ja. Kanske det, kanske. Får ju inte gå in i den här ruinen längre för de har bedömt att det är någon slags rasrisk tror jag. Ja, det kan man ju så vi kommer nog inte in tror jag. Nej. För så var det när jag var här sist. Det är inget sånt ställe som de har konserter på, va? Nej. Biskopsborg som överlämnades under reformationen till kung Gustav Vasa. Där kom solen kronan precis står i där. Kanten. 1542 intog Nils Dacke slottet. Det är väl klokt att man inte kan gå in där. Nej. Det är lite tråkigt men det är ju bättre det än att det händer något. Ja. Så var det. Ja, så var det. Ja, här är vi. Aha. Ja. Ska vi gå tillbaka? Vi får vara nöjda med detta. Och vi ser vin från andra hållet här. Ja. Det är jättefint här. Ja, faktiskt.
kallt i blåsten vid sjön här. Nu ska vi gå tillbaka till husbilen och sätta på värmen. Götta oss lite. Här har vi Kattis. Kul skuggor. Ja, Kul skuggor. jag hör inte vad du säger. Kul skuggor. Kul skuggor. Vi letar efter träden också. Ska vi försöka en gång till? Ska vi leta efter träden? Ja. Ja. Ut och gå på Hisö. En liten morgonrunda. Ja. Ja. Så blev det där. Fint men kallt faktiskt. Till Everedals camping rör vi oss mot hopptornet i Helgasjön. Everedals camping är vi på och har gått ner till badplatsen som är här, och då är vi vid hopptornet först. Ja, här har vi inte badat kan man säga, och det är inte säsong riktigt än. Men det är ju jättefin badplats både för barnfamiljer och för äldre ju. Här skulle jag kunna tänka mig att bada. Vad tycker du, Bengt? Ja, det ser bra ut. De har inte lagt i alla bryggorna än, men det ser ut att bli sådana här handikappbryggor och det. Finns det det? Nu pratar vi i mun på varandra. Redan i början av 1700-talet så blev Everedal en populär brunnsort dit man åkte för att dricka hälsosamt brunnsvatten. Där höll man på med ända fram till 1920-talet. Brunnen finns kvar. Här verkar man kunna klä om. Kanske här bakom. Vet inte, det är ju inte öppet. Det ser ju ut som man skulle kunna klä om där faktiskt. Ja. Toa verkar finnas på andra sidan. Och utedusch finns ju med. Utedusch, så fint. Ja. Det kan ju vara skönt att duscha av sig. Och sen är det ju värdshuset, är det som ligger bortom det gula då? Ja, det grå tror jag. Men förra gången vi var här då var det ju väldigt mycket barnfamiljer här. De satt ju ute och grillade och så. Och det finns ju också grillad som är fasta så man bara kan ta med sig grillkol. Ja.
Lillstugan står det. Vad kan det vara? Oklart. Påminner om någon hembygdspark eller något ju. Korttidsuthyrning är det. Den är flyttad från Bergunda till Everdahl i början på 1900-talet. Ja, den kan man tydligen hyra. Restaurang Brunnen, den har vi inte provat. Vad sa du? Nu har de både à la carte på kvällen och lunch på dagen. Och incheckning för husbilar. Det var ju massa cyklar här, kommer du ihåg? Ja, här hyrde vi ju elskotrar förra gången. Så var det. Och här checkade vi in ju. Ja. Det gick ju smidigt och lätt. Ja, det var inga problem. Nej. Ska vi visa vägen till var vi bor nu va? Jag tänkte ju att jag ska gå in och köpa mig glass. Ska vi köpa en glass nu? Ja. Kan inte du ha någon glass? Jag filmar. Det finns mycket att göra. Bland annat så kan man ju spela äventyrsgolf. Spännande, skulle jag vilja testa. Man kan ju också hyra kanot och ta sig till runt i Helgasjön och till ruiner som vi precis har besökt. Och man kan bo på vandrarhem också. Äta god mat såklart. Och här är ju en bild över campingen. Och här på nummer 45. Hit ska vi. Det är ju rätt svårt att det ska liksom vara jättefräscht. Det är det ju aldrig liksom. Det är ju där man tömmer bajset. Så är det ju. Men den här är ju enklare att ha att göra med. Camper Clean. Samma som vi såg i Östersund ju. Ja, då körde vi ju en vända i den. Mm. Men vi körde ju på västkusten där också. I Åsa. Ja, i Åsa precis. Ja. Ja, men sen tycker vi ju inte att det blir jätterent. Nej, inte kliniskt. Nej. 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 Mm. Så finns det ju toalett och dusch och så ju. Ja, och det var väl fräscht. Ja, det var fräscht. Och så kan man ju diska och så också. Ja. Fanns med, alltså man kan laga till mat med ju. Men det brukar det väl finnas på en camping. Ja. Ja. Och sen var det ju fler duschar och toaletter på andra sidan här där jag var inne. Ja. Här var ju lite nyare. Ja, precis. Ja. Ska vi gå till vår husbil? Det tycker jag. Ja. Se hur vi har det där. Nu börjar vi närma oss. Vi sitter ute en stund. Ja, det gör vi. Första gången på hur många år som vi står på el kan det vara? Jag vet inte hur många gånger vi har gjort det. Ja, det kan man räkna kanske. på ena handens fingrar. 2 kanske.
Sladden är ju knappt smutsig. Då ångrar jag att jag drack min öl förut. Ja, du kanske får smaka på min. Jag har ju en kvar. Ja, det är inte troligt att jag får det. Är det så illa? Ja, det tror jag inte. Jag håller hårt i den. Ja. Ska jag hämta den åt dig? Nej, du vill ha den sen, va? Jag ska ha den till köttet sen ikväll. Så, färdigt. Nu är det bara att slå sig ner. Så. Får vi behålla värmen lite. Ja. Känns det bra? Det känns bra. Ja. Ja. Sitter vi och myser i snålblåsten. Var det lördag kväll? Vi får se hur länge vi är klara att sitta ute. Ja, om det kommer lite sol där mellan molnen så tror jag att vi kan härda ut i en kvart. Ja, det skulle ju bli regn, men vi får se. Ja, men nu sitter vi här i alla fall och campar på campingplats med el. Det är ganska ovanligt för oss. Frikampare i själen. Ja, men nu är vi på camping. Lite sallad till kvällsmat. Vad gör du här borta när de gör det ute på gården? Ja, det är lite fläskfilé. Och sedan så är det dina kokta potatisar ju. Just det. Ja, och så lite lök till det. Och så har vi lite sås i kylen också. Det blir nog smarrigt. Riktigt smaskigt detta. Ja, det är nog smarrigt. Rejäla köttet här. Ja. Nu är det i Kattis kök, då är det rejäla köttbitar. Ja, det är kött tycker vi om. Vad är det för kryddning då? Ja, det är så här färdigkrydda. Grillfläskfilé. Det är det. Då har vi den såsen där. Ja. Ja. Och någon slags dryck till det. Det blir det. Ja. Det är öl till mig, men vad blir det till dig då? Det blir vatten. Ja. Jag har druckit min öl redan. Den var så jättegod i solen här ute ju. Kunde inte låta bli. Ja, den redan då. Ja. Det är som sparen har. Ja, jag vet. Vad blir det för öl till mig då? En Berts ljuslager. Så. Oj, då slår jag mig ner. Train Station Brewery. Det är lite för mycket. Berts ljuslager. Berts. Det regnar ju. Jag tror att det har regnat hela natten, va? Ja, det började igår kväll. Och sen har det hållit på. Regnat och regnat. Ja. Från att det har sett jättefint ut. Ja. Och sen är det nästan stormvarning vid Kalmarkusten. 21 meter i byarna. Så vi tänkte att vi skulle åka hem så att vi är hemma innan det börjar. Ja, det är klokt. Så då fick jag störa Kattis i hennes morgonrutin och komma ner och äta frukost när hon skulle ha sin kaffe- och bokstund. Ja. Eller vad är det du gör? Ja, jag dricker kaffe. Eller lagar kaffe är ju det jag gör. Jag dricker kaffe i lugn och ro i fred.
Just nu tittar jag på Shetland och då vill jag titta på det. Jag följer det liksom. Det är svårt att slita sig, den är jättebra. Har du sett den? Inte den här nya säsongen. Ja. Men det blev liksom ingen bokläsning. Nej. Som jag hade tänkt. Ja, det här vet inte jag så mycket om, för jag brukar ju sova när du gör det här. Ja. Men idag ska vi åka tidigt, så då är jag uppe tidigt. Och du fixar din frukost ju. Ja. Vi har ju Kultings traditionella frukostlåda som passar precis i våran lilla kyl. Som vi för ovanlighetens skull måste vi filma. Vi kör den alltså på 230 volt. Och har gjort ett dygn sedan vi kom till campingen här. Ja. Det har vi bara testat när vi köpte bilen att det funkade. Sen har vi nog aldrig testat det mer. Nej. Idag blir det så. I början tyckte jag var svårt att veta vad ska den stå på liksom. Vad betyder de här olika? Det tyckte jag var svårt i början. Ja. Men den här 230 funkar ju ganska bra. Gasolen funkar ju jättebra. Den kyler ner och det blir kallt. 12 volt det funkar ju bara när vi kör. Och det kanske håller kylan hjälpligt. Men det är inte så effektivt över tid. Och när man använder gas, det är ju när vi står still om man säger. Men inte på camping. Vi använder gas när vi kör och när vi står still alltid. När vi sätter på den när vi åker på semester och stänger av den när vi kommer hem. Brukar vi göra. Men när står den på 12 volt då? Aldrig kör vi på det längre. Nej. Det har ju varit den är så pass dålig. Ni kan ju skriva i kommentarerna om ni har några liknande erfarenheter eller vad det kan bero på. Men man ska ju stänga av gasen när man tankar. Ja, vi får inte köra in på macken med kylskåpet så, för då har du ju en öppen låga. Det finns ju beskrivet i den fina filmen om gasol. Ja. Kan man se det. Så man måste ju stänga av den ibland. Ja, när man tankar. Men det är bara en kort stund. Ja. Så egentligen så använder vi ju bara gasen då. Ja. Och idag är ett undantag. Idag är ett jätteundantag. Jag kan inte påminna men jag såg den där gröna 230-lampan sist. Nej. Och sen har vi ju våran lilla värmefläkt. Den är inte min kompis kan man säga. Nej, det är inte Kattis kompis. Den låter så in i Belgien. Jag kunde inte sova i natt, jag var tvungen att stänga av den. Ja, då blev det ju jättekallt. Ja. Och då gick jag upp och satte på gasolen. Ja. Så blir det varmt och gott. Ja, men jag kunde inte sova så det är liksom sömn eller värme ungefär. Ja. Nej, men den är väldigt effektiv. Det blir varmt precis på en gång ju. Så det är bra. Men den låter. Den låter. Stör Kattis Törnrosasömn. Ja. Ja. Ska vi göra färdigt frukosten? Då kör vi från Everedals camping. Det regnar. Det regnar. Vad äter du? Vad har du för något? Är det någon sån här bonus när man går in och checkar ut? Eller? Alltså hon hade en liten godisskål där ju. Oj, missade jag. Har vi checkat ut och fått lite rabatt. Vad tycker du var bäst med campingen? Ja, det var ju bekvämt att köra värmefläkt tycker jag. Men gasolvärmen är ju också bra. Ja, men det var ju fräscht och bra toaletter och duschar och allt sånt. Ja. Jag tycker det var ingenting att klaga på. Nej, det var jag tycker det var bra. Det var jättefint att promenera i omgivningarna och allting sånt. Man hade ju kunnat testa och kanske äta där. Ja. Men det gjorde vi inte och det funkar jättebra att laga maten i husbil som vanligt tycker jag. Ja, men så det var så lyckat så. Dit kan man komma tillbaka. Ja, det var jättefint. Vi hade ju något dropp där. Oklart vad det var. Ja, du tyckte det luktade lite.
Vi har kollat oljan så det var inte det i alla fall. Nej. Nej. Och kör vi hemma. Ska vi göra något stopp på vägen? Nej, det är väl inte nödvändigt. Jag tänkte inte gå ut och leta någon geocache i blöt skog. Nej, vi hade ju lite planer på det igår. Ja, det hade varit läge faktiskt. Och så struntar vi i det. Ägna dagen åt lite geocaching i Växjö. Men nej, vi åker hem och packar ihop oss och förbereder oss för jobbmåndag. Och det är vädret som gör att vi åker hem tidigt ju. Ja. Får hoppas vi slipper den där stormen och möta den. Det blir ju, vi kommer ju att få de vindbyarna rakt i sidan och det blir lite slingrigt. Då kan man inte köra fort. Jag tycker ju det bästa med att stå på camping är möjligheten att kunna diska liksom i ett lite större bo och skölja lättare och så. Ja. Det tycker jag är behållningen liksom. Annars tycker jag man lika gärna kan fricampa faktiskt. Och sen tycker vi ju att det är lite lyxigt att kunna sitta med stolarna utomhus. Ja, det kan man ju inte göra när vi står på övernattar på parkeringar och så. Det gör vi ju aldrig. Tar vi aldrig ut stolarna. Nej, man vill ju göra det men man kan ju inte göra det. Man kan ju ta stolarna och gå iväg till något trevligt ställe och intill och sitta och fika. Ja. Så tar man ju inte plats på parkeringen. Så brukar vi göra ibland. Det har vi gjort. Här i Växjö har vi gjort så ju. Ja, men det är mysigt. Gått till någon gräsplätt och satt oss och fikat. Men det behöver man ju ingen camping för. Nej. Utan, men campar man så är det ju, jag tycker behållningen är det här friheten att diska. Och kunna sitta ute med stolarna precis utanför där man är liksom. Sen var det ju andra som grillade, då blir man så himla sugen på att grilla faktiskt. Så den får vi ta med nästa gång. Ja, jo. Hade ju massa fina grejer att grilla ju. Ja, den här helgen var det ju husbilsträff på Everdal ju. Ja, det märkte vi. Ja, det har vi ju aldrig varit på förut. Så det var ju lite intressant att gå och spana och se hur det går till. Men vi missade ju precis alla aktiviteter. Ja, vi hade ju tänkt att vi skulle titta i husbilarna. Ja, det var en husbilsfirma som kom dit och visade 2 nya fina husbilar. Men de lyckades åka precis när vi åt. Ja, nej det gick ju inte. Nej, men det kan bli en annan gång. Ja. Ja, just det. Här byggde de om en massa. Japp. Så kommer vi från andra hållet in i tillfälliga omledning.